Nu ska vi gå in och se då, om jag har något hjärtfel. Eller inte. Välkommen tillbaka till en ny vlogg. Klockan är 07.48 på morgonen. Jag har tid klockan 8 på Sundsvalls sjukhus. För ni som har hängt med. Jag har varit jätte dålig här för cirka en månad sedan. Lite till. Åkte ambulans. Inte akuten. Hade extremt lågt blodtryck. Hade också dock influensa och skyhög feber. Men då så körde de EKG på mig och såg avvikelser. Och det hade jag ju också när jag var gravid med Lara. Men det var liksom ingenting som vi gjorde någon större utredning på. Men Sundsvalls sjukhus tyckte ändå så här att det var värt att göra en utredning på det. Så att jag ska in här nu och få en knapp. Jag har ingen aning om hur det här funkar. Men jag ska få en knapp som ska mäta mitt hjärta i en veckas tid. Så det ska vi gå in och få nu. Jag vet inte hur det kommer se ut. Jag vet inte hur det kommer kännas. Ingenting. Och jag har inte alls varit nervös över det här. Jag är så här, det är ingenting. Och är det någonting så är det bra att det liksom utreds. Men just nu känner jag mig faktiskt lite nervös. För jag tänker ändå så här, tänk om det faktiskt är någonting. Tänk om jag faktiskt typ måste gå igenom en operation. Eller, alltså, ni vet. Man börjar ändå tänka liksom. Hur som helst, vi ska in nu och se vad det här handlar om. Eller sätta den här knappen i alla fall. Jag hoppas det går fort. Och sen ska jag hem och vabba. Lorpis. Vill du se? Föräldrabilden. Ja, vill du visa? Mm. Så ser det ut. Så. Se. Och så här. Ja, precis. Det är som en knapp. Om mamma får ont i hjärtat, då trycker mamma där. Här. Mm. Jag ska inte trycka där, men... Ser det bra ut? Mm. Vad bra. Hur mår du då? Det var bra. Lara låg och sov när jag åkte i morse. Fredrik märkte det att hon är lite hostig. Men inget allvarligt. Så där, det här är perfekt. Är det perfekt? Åh, vad fin. Dina kläder då. Mm. Nej, men så att hon blir hemma. Med mig idag, fast jag tror vi ska åka till lokalen lite och jobba lite sen också. Vi har lite små grejer vi behöver göra och sen har mamma ett möte också. Ja, så tänkte jag att det är okej att jag tar det även fast du är hemma. Oj, vad är det? Jag har köpt mellis åt dig, kolla här. Tänk om du kanske skulle vilja ha en sån här. Ja. Vet du vad det är? Kallas risig frutti. Mamma älskar det här när jag var liten. Hjälta. Ja, du kan få smaka om du vill. Det är mellis till dig. Vill du sitta och äta det? Ja. Ja, vi sätter oss här. Kom. Ja. Så allting gick ju bra på sjukhuset. Jag gjorde även sån här vilo-EKG. När jag låg där liksom. Och så tog jag lite så här snabbt EKG då. Wow. Kolla, då är det silt. Och så är det nästan som, du vet, tomtegröt. Smaka. Och jag har otroligt låg puls, tydligen. Det kan ju vara för att jag tränar mycket, men jag är ingen elitidrottare, herregud. Så det ska bli väldigt intressant. Jag sitter där i bordet. Nej, men nu sitter vi här. Det går jättebra att sitta här. Nej. Eller vill du sitta vid eller vid andra bordet? Ja. Okej. Okay. Det där. Mm. Hoppa ner då, så ska jag hjälpa dig. Ja, nej, så jag har ju den här nu. Och sen så... Ska ha en vecka. Spännande. Så ingen tjocka bombom de första fyra dagarna. Vi håller på att prata om min knapp.
Men jag ska ju leva precis mitt liv som vanligt, Fredrik, med den här. Men inte vara svettig de fyra första dagarna, sa du? Nej, de sa att kan försöka undvika det. Man får inte basta eller bada, men man får duscha. Vi har precis kommit hem. Vi tar en AV i solen. Vi ska på efterskida. Det här är afterski. Ja, det här är afterski. Nej, men vi sitter och äter lite chips och tar en bärs. Barnen är inne, äter chips och kollar på film. Myser efter skolan. Har ni det bra, barnen? Ja. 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 Har du haft det bra idag? Jag har haft en bra dag. Ja. Vad tyckte du om min knapp då? Knapp? På bröstet. Men den är jättebra. Mm-mm. Eller hur? Alltså, trodde du inte det skulle vara så... Oj, jag trodde inte det. Köpt sen. Jag trodde inte det skulle vara så stor. Bara. Det syns ju verkligen. Nu är det bra. Shit, vad skönt att det idag bara är en chill kväll. Har vi något här igen? Ja, jag har ju. Jag ska ju iväg imorgon. Men idag är det ju bara mys. Och Masked Singer. Imorgon, imorgon ska jag på Garden Party. Just det, väl Girls Night Out va? Ja, precis. Så himla kul. Se till att vinna den där matjorden. Matjord? Ja, du får köpa lotter. Jag köper lotter. Får du upp det? Mm. Jag tror STA sponsrade med matjord. Mm-hmm. En kubik. Gud vad nice. Mm. Nej, så att vi ska bara laga tacos sen. Kollar man på Masked Singer med barnen. Vi har lovat om det. Kommer du ihåg det? Ja. Mm. Och bara ha en mysig kväll. Eller hur? Mm. Mm. Så skönt. Jag har varit helt slut. Do I want to stay? If you thought you weren't made that way, it's the choices we make, we give and take, and I know you will keep trying. Said I think I know what you mean. Pretty good for a dumb ass. Jag har känt mig riktigt så ofräsch idag. Jag vet inte riktigt varför, men jag kände att jag behövde ta en lång, härlig dusch. Så det har jag gjort. Nu ska vi göra lite tacos. Jag är jättehungrig. Supersugen. Va? På tacos. God morgon, ute på promenad. Lördag morgon, så skönt att börja dagen med det här. Barnen cyklar, det är svinkallt ute, men det är ändå cykelväder. För att ja, det är bara gator liksom. Så det känns jätteskönt att ta lite promenad till lekparken och sen köpa lite lördagsgodis. Perfekt aktivitet så här på morgonen, en lördag. Och så ringde vi grannarna och frågade, ska ni med på cykelpromenad? Ja, det ville de. Det är lite ja. Snabb. Som bästa pizzan. Hej. Yay, pappa. Pappa är bättre på att vara. Nu är vi äntligen hemma. Det har varit en väldigt lång tur och så var vi som sagt i lekparken. Vi var även på Lilla Coop, köpte lite lördagsgodis och nudlar som vi tänkte käka till lunch. Så det var lite skönt. Kom in och värma oss lite. Oj vad ni har kämpat. Snyggt jobbat. Det var jättetörstigt. Ja, vi dricker när vi kommer hem. Snyggt jobbat har du. Jag slutade. Ja, det är så skönt. Men jag fryser så mycket. Jag inte rulla hela tiden. Kom, älskling! Jag inte. Ja, så okej.
Jag åker och går hem. Fixar lite nudlar. Och värmer oss. Tjena Sufan, vad duktig du är. Heja pappa. Heja pappa. Vad kul. Ett. Två. Är du med? Och hitta balansen, hitta balansen. Nu kör vi. Så här, nu ska jag börja fixa ordning mig lite. För tanken är... Eller, nu blir jag jätteosäker om jag berättar här. Men jag ska ju bort ikväll. Jag ska på ett garden party. Alltså det är en kvinnoförening här i stan. Som har en fest ikväll. Som har abonnerat en hel restaurang. Jag vet inte hur många vi är, men det är jättemånga tjejer. Och det är full, alltså det är slutsålt. Och det är liksom lite så här garden party, så här secret forest party typ, som man ska komma som en typ skogsdrottning eller älv eller svamp eller vad man nu kan tänka sig vilja. Vi var utklädd till. Och så har de ett otroligt lotteri som de har skapat och alla pengar går oavkortat till kvinnojouren här i Härnösand. Så att det är jätteroligt. Och det här lotteriet är så sjukt bra, så jag hoppas verkligen att jag vinner någonting. Jag har köpt 6 lotter. Så det ska jag börja fixa ordning med nu. Lite snabbt bara. Alltså typ jag grundar lite här hemma. För sen ska jag och 2 tjejkompisar, Mia och Johanna, mötas på lokalen. Eller i lokalen. Och så ska jag hjälpa dem med deras hår och deras smink. Och sen ja, men har vi köpt lite liksom sånt som vi kan tänkas behöva ha när man ska vara liksom ett forest fairy. Alltså lite glitter och lite konstväxter och grejer. Så jag tänkte bara göra håret och grunden till sminket hemma. Men innan det så ska jag lägga en ansiktsmask. Och, alltså jag kan inte tipsa er någon om den här. Mantles nya The Miracle Mask. För den här, det är alltså en... Har man inte så känslig hy så tror jag man kan ha den alltså över natten. Jag skulle dock inte ha det. Men alltså den här gör så att... Det känns som att du har varit på en ansiktsbehandling. Alltså, tänker du så här, jag behöver glow nu. Då ska du lägga den här. That's why jag gör det nu. Så den här sitter i 10 minuter. Och det känns på riktigt som att jag har varit och gjort en ansiktsbehandling idag. Liksom. Alltså jag vet inte vad det är i den som gör att den är så otrolig. Men det är hyaluronsyra, pantenol, marshmallow extract. Mandelenic Lace Botanic Acid. Alltså jag vet inte. Vad den än gör så är det bra. Så jag tänker att jag får ligga lite nu här. Medan jag börjar locka håret. Det är så roligt för att den känns liksom inte. Den syns knappt så här på ansiktet. Och den känns knappt, men vad den gör. Mindblowing. Glow! Alltså ni ser ju. Mamma! Det ser ut som att jag kommer direkt från hudvårdssalongen. Förutom mina armar. Ja, det är min! Ja, jag ser. Det är också din. Vill du ha den på dig? Ja. Mm. Vi fixar det. Wow, vilket vackert halsband. Nu ska jag som sagt bara fixa grunden på sminket. Jag har ju lockat håret. Och så bara så här grundlockat. Jag tänker att jag vet inte riktigt vad... Jag ska göra liksom sminket eller håret, men jag tänker i alla fall att jag gör grunder här hemma så att det är enklare sen när vi är alla, när jag ska hjälpa dem att fixa hår och smink och sånt. Men det här är en väldigt bra glow-grund. Och det är jättemånga som har frågat mig, ni får köpa att vana låter lite bakgrund och sitta och spela till hur ska det här. Men vilka dewy drops jag använder, för att alltså det här är på riktigt världens jävla bästa foundation. Jag trodde inte att det skulle vara så bra för att... Den här släppte ju de tidigare än när de släppte Front Row. Och Front Row köpte jag och kände så här, men den är bra. Sen var jag lite så här, nej, jag måste testa Dewy Dropsen ändå. Och jag är helt blown away.
Och jo, jag skulle komma till vilken färg jag använder. Jag använder 20V. Och den tycker jag är perfekt på mig faktiskt. Så jag måste beställa en ny för att den här, ja men på riktigt, den är så jävla bra. Så nu, face, innan vi tar oss till lokalen och möter tjejerna. Då skulle jag bara köpa lite snacks och så. Jag ska träffa dem om en timma. Det kan jag göra. Vad bra. Sa du precis till tjejerna. Jag har inte filmat skit. Hallå? Men det är kaos. Det är inte kaos. Jo, men vi är lite sena till våran förfest. Jag är lite förfest här själv liksom, medan jag håller på att fixa och dona. Men det går inget bra för mig. Jag ska försöka sätta den här fina aircuffen. Men jag har fixat Kinas hår, fixat Kinas smink. Det har varit bra. Eller hur? Ja, det är jättefint. Jag är inte nöjd. Men det känns som du har lagt all tid på oss och så får du stressa med dig själv. Ja, men det är sånt som... Sånt som man får ta. Alltså den här är så otroligt fin. Så jag tänker att jag har den och så maxar jag på med glitter. Alltså glitter i ansiktet. Det blir bra. Det blir toppen. Mm. Sympati. Bakis. Hallå? Du också eller? Nej, du är superpig. Jag är inte alls. Nej, du är superpig. Alltså det var en otrolig kväll igår. Alla barn sitter i bilen och undrar vad som låter i bakgrunden. Jag tänkte bara skulle prata lite. Det var en otrolig kväll. Det samlades in 175 000 kronor till kvinnojouren i Härnösand. Genom att vi hade, alltså var på den här festen. Köpte lotter till lotteriet och alltså 175 000 till kvinnojouren. Alltså oavkortat. Alltså det är fantastiskt initiativ och sån otroligt rolig kväll. Nu ska vi, jag packar in barnen i bilen för vi ska åka handla lite grejer. Jag tänkte att vi kanske ska vårpiffa lite här ute med blommor. Och sen ska vi käka lite lunch. Och Fredrik är där. Och jag har storstädat hemma. Men jag tänkte att Sunday Reset har ni sett nu. Nästan varje vlogg. Så att vi sketer det idag. Vad är det som händer här? Jag hör att det är någonting som händer. Det är Lara som löp den där som man ska hänga där på fönstret. Okej, okay. Lara, inte hålla på att dra häng i den. Där, ska jag dra upp den? Ja, då drar jag upp den. Så. Har alla bilbälte på sig? Ja! Bra! Och sen ska vi, jag vann faktiskt ett pris igår på lotteriet. Så det måste vi också hämta ut. Hur skulle man hämta idag? Hej då, älskling. Puss, puss. Oh, är ni redo? Ja! Ja! Bra! Ja! Jag vill väl egentligen inte riktigt säga att det är glassväder, eller hur? Men ni tycker det? Glass! Köpte så här. Kan se, heter det? Orange. Tänkte att det kunde bli fint. Jag ska plantera ner här nu. Oj, vad smutsigt. Dammigt. I de där gamla djung, om jag får bort djungen. Och sen här i vintras, alltså runt julen,
Då har vi ju bara haft granris här. Det måste också tas bort så det blir lite liksom, ja men vårpiffigt och fint. Här tänkte jag. Jag är lika trött som jag ser ut idag, om jag undrar. Min mamma! Ja, det är din mamma. Fredrik är ju meka. Nu börjar faktiskt bakbåten se ut som att det är en båtmotor. Alltså den börjar bli liksom, se okej ut. Alltså gud, den här klias nu. Alltså jag tror det är för att jag var så otroligt varm och svettig igår. Vill ni ha banan? Så den klias sjukt mycket. Här, vill ni ha banan? Jag vill ha äpple. Ja, två äpple. Och nu testkörde Leo även sin, vad heter det? Go-kart. Go-kart, tack så mycket. Och för Fredrik har lagat den också, för det var någonting som hade gått sönder. Berättade jag att jag har fått en låsning i bröstryggen? Jag tror jag berättade det. Jag kan typ inte ens ta ett djupt andetag. Så jag har bokat tid hos min naprapat. Mamma. I morgon bitti. Jag har en pille. Det går bra. Ja, vänta lite. Ja, så jag har bokat en tid hos han i morgon bitti. Det var väldigt länge sedan jag var hos han, sen jag hade som problem med ryggen. Och även då hade jag låsning i bröstryggen som typ inte kändes, men han var, det är någonting på G. Så att jag är inte förvånad över att jag har det. Jag var ju så duktig där och gick liksom, ja gör det, gick liksom en gång var tredje vecka, fjärde vecka ungefär. Bara för att underhålla, och så nu på slutet så, ja men du vet, det faller mellan stolarna och så avbokade jag förra tiden och ja men ni vet. Men nu behöver jag det, för nu är det vidrigt. Men jag tror inte jag riktigt visade hur blommorna blev här ute, för att mitt batteri på kameran tog slut. Så. Vad gulligt. Och där. Det känns lite sorgligt, men det är ändå vårpiffigt. Men istället för det hemska granriset som bara låg. Ikväll kommer pappan och Majsan hit och käka middag. Lite söndagsmiddag. Så att vi kommer röja fram murkan här. Och så ska vi göra lite biff Rydberg. Det var väldigt, väldigt länge sedan vi gjorde det. Och vi har käkat det lite nu. Vi käkade det när vi var i fjällen. Och vi käkade det när vi var i Stockholm. Och det är ju så otroligt trevlig rätt. Så det ska vi bjuda på ikväll. Och så vann ju jag pris igår på lotteriet. Och jag vann ju choklad från Gonsviks choklad, som är så här ett lokalt företag som gör otroliga praliner. Då tänkte jag att det här blir en perfekt efterrätt för oss ikväll. Alltså jättegod. Hon har också vunnit jättemycket priser och är så här hyllad för hennes choklad, praliner och även hennes glass som hon gör. Så det är väldigt, väldigt kul. Vad sa du? Nej, och gud, jag kan typ inte ens kolla åt det hållet. Nej, det är blåa. Det måste ha varit alldeles för mycket dans igår. Det är mamma och pappas. Nej. Det är vuxen choklad. Men jag vill ha det. Men det är sant, det är vuxen choklad, men jag tror att det är. För att jag var på riktigt raj humör igår. Alltså så trevligt. Alltså kan du inte ta ett djupt andetag? Mamma, för du är så ont i ryggen. Det är så sant. Jag ska inte klaga. Det är så sant. Det Yeah.
potatisen hackad, pappa och majsen har kommit hit. Vi ska slå oss ner här utanför, så ska vi laga maten på Murikan. Så jag har öppnat en liten alkoholfri bärs. Det här är en favorit också, Corona Zero. Väldigt, väldigt, väldigt god. Skål hörde. Söndag. Fy fan vad fint. Du är i alla fall pigg. Alltså har du sett en sån tröttare? Du var på lite fest. Ja men exakt. Vad fan, gaska upp det. Jag får verkligen gaska upp mig. Alltså ryggont. Alltså man måste ju, man får ju liksom brösta att man varit ute på fest. Ja, men alltså ja, jag är helt enkelt för gammal för att stå på baren och dansa. Nej, det är du inte. Du är bara en vekling dagen efter. Det där som ni hör i bakgrunden är Dune part 2. I fredags så hyrde vi den på Viaplay. Och för alldeles för mycket pengar. Vi skulle ja, egentligen... Ja, men har ni inte sett Dune, alltså ettan, så måste ni se den. För den är sjukt bra. Vi är verkligen, det är verkligen den typ av film som vi verkligen älskar. Lite så här sci-fi. Men vi, när vi var i Stockholm förra helgen så var vi lite så här att vi ville gå på bio på den andra filmen som har varit eller biopremiär nu. Men då var vi också supertrötta och jag bara nej, det är inte värt för jag kommer somna. Men jag är så glad över att du också somnade faktiskt här i fredags när vi hyrde den. Så nu ska vi se fortsättningen innan den hyrtimman går av. 48 timmar. Ja, det är snart. Ja. Så vi ska se den nu. Pappa och Majsan har åkt. Vi käkade ju biff Rydberg. Det var jättegott. Bra. Bra lagat. Bra stekt. Bra hackat. Tack så mycket. Och vi gjorde som en typ gräddsås. Alltså så här dijon. Senapskräm kan man väl säga typ. Som var också jättebra och god. Men det vill vi få tacka för den här bloggen helt enkelt. Tack för att ni hängde på. Jag håller på att komma på vart vi var. Ja, jag tänker om jag skulle komma på och säga något annat. Om det var någonting jag hade glömt. Men jag tror faktiskt inte det. Ni får ta hand om er. Så ses vi nästa gång. Jag uppdaterar.